Sen jämställdheten avskaffades har företagets omsättning ökat med 600%. Jag har därför valt att göra vissa förändringar och skulle nu vilja presentera min senaste investering från Ullared. Beatrice, har du något du vill säga, Beatrice? Annars tycker jag vi sätter igång direkt. Hej allihop, jag heter Beatrice. Jättefint, Beatrice. Det räcker bra så. Jag tänkte visa dig runt här på kontoret så att du hittar. Här är då kontoret. Kom med här nu, så fortsätter vi turen. Skåda kopieringsrummet. Kom här nu, ska du se. Här är det alltså viktigt att du håller handen på knappsatsen hela tiden, samtidigt som du... Vad det doftar gott. Vi kommer nog att utveckla ett fint samarbete, du och jag. Jag vill att du slipper löshåret. Bra. Jag vill att du tar 5 kopior på ditt ansikte. Vill jag att du kvittrar som en röd hake. En röd hake. Kvittra som en röd hake. Tro. Jag hörde. Det där var ingen röd hake. Fan, Beatrice. Jag trodde bättre om dig. Paragraf 32. Den anställda är knuten till företaget tills en dag jämställdheten återinförs. Det vill säga aldrig. Förlåt, du var inte meningen att skämma upp dig. Ja, det är inte varje dag man pratar med en kopiator. Du, vill du höra en vits? Vad är det för likhet mellan en kopiator och ett utedass? Ingen aning. Alltid slut på pappret! Vad tycker du om din nya arbetsplats? Bör du trivas? Jag förstår faktiskt inte varför ingen reagerar. De är helt apatiska. Ja, men så har det inte alltid varit. Man blir så efter ett par år på det här stället. Vad ska jag säga förresten? Kopiator är ingen jobb för den som vill vara originell direkt. Jag tycker i alla fall att du är helt unik. Du var den sista personen på kontoret. Jag trodde skulle se mig som jag är. Jag hade aldrig stått ut med alla svin om jag inte haft min
som gått är det ingen som fått mig att känna sitt liv. Men så kommer en tjej som genom min display tar tillbaka mig trum, kittlar min bläckpatron. Och nu vill jag som tack öppna upp mina fack för en tjej jag var du. Du, du är allt jag vill ha. Jag vill älska dig nu. Vi har funnit varann. Våran kärlek är sann. I en värld som är blind, min display mot en kind. För nu ger vi oss vad vi på kärlekens hav. Men en storm kan få liv under Jetströms regim. Kan jag få en skepp att lägga till i min. Den där är det. Jag kan visa vart den ska. Förlåt, direktören. Vad ska ni göra med kopiatorn? Den ska slängas. Vi behöver en ny. Vad är det för fel på den vi har? Ja. Fel på autogirot. Ja, du vet. GPSen. Wireless wallet och allt sånt där. Men tänk inte mer på det, du. Vi kommer att få en ny och bättre kopiator. Jag lovar.